tänkte New Super Bros. Wii i fönstret. Så gjorde jag andra delen av Rubble Ruins. Och ja, i det fönstret så ska jag första delen av Mushroom Peaks. Värld 3 då. Så jag tycker vi börjar med Chomp Roller Heights. Och jag ser inga himla mushrooms i den här, men det kanske kommer lite senare. Oh, nu ser jag lite mushrooms. Kan ha någonting bakom? Nix. Pengar får man om man skakar. De är blommor, som när man har blommor typ, antar jag. Men jag vill ha en annan svampen. Tack. Jag tror jag vet hur... Oh shit, vad... Oh my god. Shit. Man är en Hammer Mario. Det är en ny power-up. Det visste jag inte ens att det fanns. Det verkar så cool. Oh, oh wow. Det har jag typ alltid tänkt på. Att, man kan, att de kanske skulle lägga till Nintendo typ. Men det har de aldrig gjort, känns som. Wow. Shit, vad coolt. Jag är Hammer Mario. Och där är en starskin. Oh. Okej, Hammer Bros. Ni har inte en chans, för jag är också en Hammer Bro nu. Jag är din vän. Okej, nej, det är inte alls för sen. Här. Är det här uppe? Nada. Där tror det kan vara en... Nix. Ingenting. Den vill jag döda. Sådär. Men vad är resten av saker som den där? Den svamp, va? Nej, det är inte en svamp. Varför det? Det är något annat. Ja. Jag ska bara skjuta ihjäl dem här. Sådär. Här med bros, ni har inte en chans. Här är min starcoin. Här är du. Du är mitt byte. Du är mitt offer. Ingenting där uppe. Bara lite pengar. Kanske behöver dig. Verkar inte så... du då? Du då också. Behöver jag dig? Kanske. Oklart. Verkar inte sån där... här uppe. Okej. Ingenting. Jag vet inte riktigt vad Starcoinsen är den här. För jag har typ aldrig kört den här. Känns inte som i alla fall. Vänta, jag vill hoppa på en Goomber. Okej, ingenting. Vad händer om jag ground pound här då? En hammare. Nu är jag Hammer Mario. Det är så gott att de la in en ny power-up i det här spelet ändå. Det trodde jag inte att de skulle göra egentligen. Men det gjorde de. Så det är bra. Wow, vilken himla... Okej, det är lugnt. Han hoppar in den andra killen. Han som var inte... Jag tror jag missade den tredje stakskärnen där faktiskt. Ja, man kommer ut där. Ja, får ta lite senare. Men nu är väl säkert... Ja, slutet här säkert. Det är lite synd att jag missade den. Man måste ta bort det blocket som är över för att den ska fortsätta växa där liksom. Så kan man nog klättra upp det och få en tredje stakskärn eller någonting. Men jag vet inte riktigt. Men jag fick 2000 poäng. Vilket är rätt så bra. Mario time. Hammer Mario time. Eller något. Men det skulle vara coolt om man skal med den där också. Men det kan man inte. Inte som i DS då, utan som... Alltså om man duckar så blir man skal, men de har inte det så. Så det är helt synd, men ja. Men då ses vi när jag är den tredje stagskinen då. Eller vid den där vinen då. Så ja, Okej, så jag är här nu. Så då gör vi så här. Att vi skjuter de här. Sådär, och sen till. Sådär. Då måste vi göra lite så här va. Ta bort lite block här. Och sen så. Sådär. Då vill vi klättra upp. För nu är det ingen block som är i vägen där liksom. Så det var det jag ville göra. Men lyckades jag inte med innan. Men hur ska vi göra nu? Jo, vi ska så här tror jag. Jag tror att vi måste tajma den här rätt så bra. För att få starskönen. Typ nu. Och så ska vi bara vänta. Tror jag. Eller? Aha, vänta.
Jag tänkte inte va? Men sen bara, aha, okej. Okay. Men ja, det var bara att trycka på P-switch. Den där. Men jag tror att jag är vid slutet snart. Så jag tror jag skippar och klippar där liksom. Det är bara att hoppa på flaggan här liksom. Det är inget som är svårt. Så we do it liksom. Huah. Huah, yeah. 4000 poäng, vilka skills jag har alltså. Mario time. 94 spänn, 6 kronor till och jag har ett nytt liv. Det är bra. Men hur ska vi göra här? Kanske ska jag göra den här. Ja, det ska vara nog Grimmy Mole Mine. Grimmy Mole Mine, okej. Okay. Så de är väl Grimmy Moles då, antar jag. Eller jag vet inte, kanske de inte är. De kanske är Moles. Men nu har jag den här i alla fall, så nu är jag unstoppable. I'm unstoppable. Oh shit, jag tog den där röven. Åh, oh, en svart Yoshi. Det har jag aldrig sett, tror jag inte. Inte i... Jag tror inte jag sett det, i alla fall. Jag vet inte, kanske. Kan vi komma upp här? Ja, det kan vi. Finns det någonting här? Nej. Då hoppar vi in här och sen... Oh, det visste jag inte riktigt. Jag tänkte inte riktigt på det, jag är död. Okej, nu tycker jag vi försöker där igen. Hoppa här, boom! Och sen, yeah! Jag tror jag måste, ja, jag måste ner. Så där, okej. Vad finns här nu? Oh, en starcoin. Och en stor Monty Mole. Som jag bara ska undvika. Nu är vi upp. Ja, nu är vi upp igen. Och vad ska vi göra då? Jo, vi ska... Oh, shit. Okej, jag fick Yoshin gött. Oh! Finns här det? En till Yoshi. Behöver inte jag. Jag kan däremot äta upp svampen. Om jag skulle behöva den lite senare. Okej. Okay. Sådär. Jag vill ner. Vad finns här? Det finns en sån. Så får jag göra då. Oj då, nu kommer de. Är nej, nej! Åh. Oh. Okej, okay, sådär. Nu kan vi hoppa upp här. Wow. Oh shit, okej. Okay. Oh, där är någonting. I see it. Oj då. Okej, det gick ändå. Gött. Om man inte behöver den här eller någonting. Men det verkar inte som det är. Oh. Kan jag ta sådana här? Vad är det? Okej, okay, lugnt. Hur ska jag... Aha, så. Det var lite konstigt, men här får vi en sån. Så, ja. Shit, nu är jag... Nu har jag en vit Yoshi och en vit Mario. Eller har jag ju... Och röda, men... Jag har aldrig sett en vit Yoshi i ett Super Mario-spel. Tror jag inte. Kanske i typ Super Mario Sunshine. Eller om det finns. Men, oh! Fick nästan en one-up. Jag var nästan king då. Ja, hur ska jag komma upp dit? Vänta. Kanske typ här uppe. Ja. I find it. Ja, då får jag gå tillbaka igen. Kan landa? Åh, kunde jag. Nu kan vi gå in här röret då. Och så kan vi nog avsluta den här jobbiga långa banan. Hoppas jag. Okej. Okay. Och så gör vi en sån här... Mario time. Så nu clearade vi den leveln. Ja, gjorde vi. Jo, det betyder att vi kan... Vi gör den banan. Eller så kan vi göra den andra banan. Och det ska jag nog göra. Jag ska nog göra den här. För jag vill göra dem i ordning. Det här är Butterwood Crossing. Ja, Butterwood Crossing. Jag vet inte vad som är grejen med den här. Men den ser inte så himla rolig ut. Om jag ska vara ärlig. Ja. Vi får väl ta den här killen då. Han heter Bob. Han är min vän. Och han är rolig, men nu ska han dö.
Oh, I killed that shit. Men vad ska jag göra nu? Va? Aha. Okej. Okay. Det är så smart. Men nu. Ska ta en stockholm. Yeah. Jag tror jag kan dö dem här. Det kan jag. Oh. Okej. Okay. Oh. Dö. Oh, okej. Okay. Finns här då? Oh, propeller. Men finns det någonting här inne? Det ser inte ut som att göra det. Men det kan finnas. Okej, okay, det gjorde du inte. Men... Oh! Ska vi få en one-up, kanske? Eller två pengar bara, kanske? Alltså, det här känns inte säkert. Okej, okay, nu känns det säkert. Okej, okay, den bron hade gått sönder lite där. Det är inget, för jag är Super Mario. Och Super Mario har skills. Jag ska se här. Okej, okay, det gjorde inte ett skit. Snälla, lämna mig fred. Jag vill bara... Jag vill göra så här. Ja, klarar det. Tur att jag var stor där, annars hade det inte gått. Men här är det nog bra att ha en propeller, ser ut som. För det kan vara lite platforming som behövs. Och det är inte jag så himla bra på. Och... jag får inte gå in där. Där fick vi den. Jag gick nästan in i röret innan jag tog strasjen. Det var inte bra, men... jag lyckades ta den ändå, så... Ja. Vad är den här? Kanske typ... Au! Okej, okay, de är fast där. Det är väl bra att ta... Oh, en till propeller. Kan jag gå på den? Det känns inte så säkert. Nej, inte ens en grej. Det kanske betyder att de... Okej, okay, nej, jag är fortfarande här. Det här känns inte säkert. Jag bara gör det antar jag. Men vad är den sista? Det känns som att jag gör fel nu, men jag vänder. Okej, det är lugnt. Checkpointen kommer ju nu, så den kan inte vara innan där typ. Man kan inte ha alla tre för checkpointen, det går ju typ inte. Det gör de nästan aldrig. Den Bowser-fighten i Super Mario Bros. Wii. Man får ju ta en sista liksom i fighten. Men här nere finns det lite grejer. Det finns ett hål med en propeller. Och den behöver inte jag, för jag ska gå upp hit. Och det fanns inte ett skit heller. Men det får inte skilja ner. Vad är den sista stockholmen? Det är en redigt bra fråga. Jag tror att den kan vara här någonstans. Oh. Men jag ska inte gå dit. För starskenen måste vara innan. För jag har inte sett den. Jag skulle gå över här faktiskt. Jag är lite rädd. Vad kan det vara? Okej, okay, så jag tror att jag bara klarar av banan. För jag tror inte den är här någonstans. Jag tror inte den är innan. Eller efter checkpoint menar jag. Så, ja. Missade den sista där, men... Jag tar den snart, om några sekunder, när jag har klippt. Ja. Oh, det finns en hemlig väg också. Okej. Okay. Det är ju intressant. Men då ses vi nog när jag är typ vid den tredje stationen eller någonting sådär, så ja. Yeah, nu kör vi. Okej, okay, så jag kanske hittat det. Ja, jag tror jag gjorde det. Det finns en massa pengar upp i alla fall. Och jag tror jag hittar den. En sån här knapp. Vad kan det betyda? Oh shit. Jag får följa efter pengarna bara. Det var en bullbil och en svamp. Åh, fick den. Åh, oh, one up står det. Vad är det den här? Är det en one up kanske? En sån, okej. Okay. Då går vi in då. Då ser vi vad vi får. Vi kanske får en flagga. En hemlig väg. Det får vi. This way. Ja, den här vägen. Det är bra. This secret way. Men
Ja, då upplåser vi shoppen här då. Så man kan köpa lite svampar eller någonting, men det ska vi inte göra, för vi ska göra den här varan. Wobble Shroom Bluffs. Det verkar som att det är lite svampar i den här. Mushroom Peak. Det är ju intressant. Där är det svampar. Men vad finns det där borta? Det finns en Starcoin! Yeah! Men då är det så enkelt att få den första där. Se vad de andra är nu då. Säkert rätt så enkla att hitta, hoppas jag. Men ja, det hoppas jag bara. Det kanske inte är så himla enkelt, det kanske är skitsvårt, man vet ju inte riktigt. Jag vet i alla fall inte, för jag har typ aldrig kört det här. Känns inte som det. Eller jag tror att jag har kommit till typ värld 5 eller något kanske. Värld 5? Ja, kanske det. Men sen typ sket i det sen. Men jag kommer typ inte ihåg någonting, så det är så blind ändå när det spelar in. Men vad finns det i det här röret? Jo, det finns en propeller. Propeller suit. Yes. Och vi trippeloppar lite. Oh, okay. Tur att det var en propellerman där. Och där är en starskärn. Varför är det så här? Det är konstigt. Men ja, vi går in här. Och ska vi se hur vi hittar. Vi hittar någon tredje starskärn. Nej, det gör vi inte alls. Vi hittar en checkpoint. Och den tredje starskärnen är nog... någonstans. Det är nog någonstans faktiskt. Det måste det ju vara. Men där är den. Okej, okay, jag fick inte den. Nu fick jag den. Okej, okay, sådär. Det var det så enkelt faktiskt. Men nu är jag säkert... Ja, där är den här. Boom! Mario time! Men den banan var så kort och så. Det gillar jag när de är korta. För det är roligt då liksom. Vi har 57 liv nu. Det är så gött. Och där, oh shit, den är en rätt så kort värld egentligen. För där är ju halvvägs slottet, eller tornet. Men jag tror det här är en... Jaha, det är den sista. Ah, okej. Okay. Men ja, det här är sista banan då. Burnblaze Tower. Så jag tycker att, oh, den här ser lite ut typ. Eld och sånt, så gillar inte jag. Men jag måste göra det, så. Ja. Ingenting där. Kan det vara lite pengar? Det kan det nog. Men hur ska jag göra här egentligen? Tror att jag har en propeller direkt här nu. Annars skulle det vara lite svårare. Jag tror jag behåller den här faktiskt. Det kan vara bra att ha. Om jag typ trillar ner. Eller om jag trillar upp. Nej, det går inte. Men... Han dog. Men vad gör den här? Den får bort dem. Jag skulle kunna klara utan att få fram dem här, men... Du, det är inte. Ingenting där. Jag försökte hoppa från väggen där, men det kunde jag inte typ. Men jag hittar inte några starcoins. Vad är det här? Aha, jag måste säga så. Vänta. Går vi här och sen hoppar vi från väggen. Oh shit. Ja, klar. Nu går vi upp då. Okej. Okay. Och starcoin. Det var den första gött. Jag tror jag ska lita typ en tredje där eller någonting, men det gjorde jag inte. Kan det vara någonting med väggarna? Nej. Då gissar jag på att den starcoin är i det här blocket. Ja, helt fel. Det kan vara någonting där uppe. Nej, det kan inte vara, för jag såg det nyss sen. Däremot så kan det vara någonting här uppe. Okej, det var det inte. Okej. Alltså, jag vet inte riktigt här. Man måste typ välja håll. Och där är den, jag ser den. I mitten. Oh shit, jag måste typ... Så. Jag tog ett slag där. För tittarna. Ni som tittar, men... Ja. Vart ska jag nu då? Jag vet inte. Det känns som att jag missar en starcoin här nu. Oh, där är den. Så, klar. Om man håller vänster här så... Ja, där är starcoinen. Gött. Tänk om jag har missat den, det har varit jobbigt.
Jag hoppas att jag klarar den här bossen snart nu då. Åh, nu kan jag grannpanda. Okej, det behövdes inte. Vart leder den här då? Till bossfight. Ja, här. Kan jag få någonting? Jag brukar få någonting. Oh, isblomma. Men nu kör vi då. Så nu går Mario in. Ja, där gick han in. 60 pengar. Vilket betyder att jag kommer vinna. Oh, en Monty Mole. Oh, en stor Monty Mole. Vad ska jag göra det här? Jag ska nog typ kasta lite block på honom. Eller, nej, det ska jag nog inte. Där måste jag göra så här. Oh, där fick jag dig. Behöver jag göra det här 3 gånger. Oh, han har en tagg på sig. Ah, seriöst? Din lilla... så. Nu måste jag bara ducka, tror jag. Ja, för då klarar jag mig. Oh, det var det. Okej. Okay. Där kommer du. Jag klarar. Mario number one. Yeah. Men det gick så snabbt. Faktiskt den här halva världen. Men ska jag göra den här? Nej, för det räknar väl som eftervärld. Eller efter den här. Så ja, i nästa avsnitt så ska jag göra resten av den här världen då. Mushroom Peaks. Så ja, vi ses i nästa avsnitt. Och hej då!